P3. Ja, så är ni välkomna att lyssna till Hallå Trafikant fram till klockan 16.45. Och idag har vi bland annat följande innehåll. Vi ska ägna en stund åt vårt månatliga biltest. Idag redovisar vi synpunkter på Ford Scorpio. Är ni intresserade av att veta hur den bilen klarat sig i vår granskning, så lyssna extra noga vid cirka 15.40, cirka 24 alltså. Vi ska också få ett par rapporter från Svenska rallyt som pågår för fullt i Värmlandsskogarna. Och dit brukar ju cirka 300 000 personer söka sig för att beskåda evenemanget. Så det här får givetvis inverkan på trafiken genom Värmland i övrigt också. Vi får en väderprognos, speciellt inriktad på trafiken, cirka 16.10. En sportsändning 16.30. Och dessutom ska vi i något inslag tala lite om narkotika och trafik. Vi har ju tidigare talat om alkohol och trafik. Men det kanske är dags att vidga det ämnet och se lite på narkotikans betydelse i trafikolyckorna också. Så utnämndes igår en ny generaldirektör för Trafiksäkerhetsverket. Och honom ska vi presentera lite närmare. Det är i trafiksäkerhetskretsar ett ganska anonymt namn. Och så ska vi givetvis ge er aktuell trafikinformation. E4 mellan Kramfors och Örnsköldsvik, söder Ullånger. Där går 6 stycken älgar ute på vägbanan. Och riksväg 71 och länsväg 297 mellan Vansbro och Sälen. Där råder det ordentlig halka. Det är alltså väldigt halt där. Länsväg 266 vid Stora Skedvi. Där har inträffat en trafikolycka. Utryckningsfordon är på plats där. Så ska jag också berätta det att vi har ett speciellt telefonnummer för er som befinner er ute på vägarna och observerar något hinder i trafiken. Då kan ni ringa 031 17 12 00. 031 17 12 00. Det är alltså ett telefonnummer för akuta trafikmeddelanden. Ja, det här var lite av innehållet i dagens Hallå Trafikante. Om en stund så kommer en sammanfattning av trafikläget i landet också. Sven Kolling heter jag. Dagens tekniker heter Bertil Karlsson som har laddat grammofonen med denna skiva. Say it while there's time, 'cause I'm leaving when I see that morning sky. Ooh, how did we ever come to this? There's nothing for me in your kisses anymore. Late nights in the kitchen, I'm pretending I still care. We both know there's nothing there, and you just keep on staring at the door. Ooh, and it makes me stop and wonder why people give their hearts and turn around and say goodbye. If there's something on your mind, you better say it while there's time, 'cause I'm leaving when I see that morning sky. Ja, det var Morning Sky det med Chris Hillman. Nu ska vi ge er en
överblick när det gäller trafiken i hela landet så här på fredags eftermiddagen. Och Ingela Svensson har haft kontakt med våra kontaktytor som det brukar heta. Och vad finns det att berätta? Ja, det finns mycket att berätta idag. Det är riktigt besvärliga trafikförhållanden för trafikanterna i stora delar av Sverige. Längst i norr där snöar det och det är kraftig snörök. Det är också så att temperaturen har stigit nu under det senaste dygnet och det gör ju att de här snöbelagda vägarna de blir ordentligt hala. Så är det till exempel på Riksväg 98 eller Norgevägen. E4 längst i norr den är spårig och snöröken är besvärande där också. I Haparanda-trakten där är det bara någon enda minusgrad. Så det här med halka i samband med övergång till mildare väder det gäller i högsta grad också för E4. Vägverket är ute och sandar och saltar. Men vi ska säga på E4 norr om Sävar, det ligger mellan Skellefteå och Umeå det. Där har man en provsträcka på 5 mil som inte saltas. Vi ska varna för det. Silvervägen, alltså vägen från Skellefteå vid kusten över Arvidsjaur mot norska gränsen, den är isbelagd under den nya snön. Den här vägen trafikeras väldigt mycket av tung trafik och snöröken blir mycket besvärlig med det väder och väglag som råder nu. Där har också hänt flera tillbud nu under de senaste dagarna. Ungefär liknande trafikförhållanden och väglagsförhållanden är det sedan ända ner mot Hälsingland och Dalarna. Och det gäller både de små vägarna och de stora vägarna. En vägavstängning ska vi berätta om. Det är på E75 vid Österböle, cirka 2,5 mil söder om Östersund. Den kommer att stängas av från och med ikväll klockan 19 och vara avstängd till och med måndag morgon klockan 06.00. Trafiken hänvisas på en omfartsväg via orange skyltning. Och för tung trafik mellan Sundsvall och Östersund är det lämpligt att man tar Riksväg 87 över Bispgården istället. Kommer vi sen ner till södra Dalarna och Värmland så är det mest våta vägar men ingen halka. I Värmland där går ju Svenska rallyt nu och det påverkar trafiken. Men vi ska få en utförligare rapport om det lite senare här i programmet. Sen kan vi tänka oss en linje över Sverige från Uddevalla på västkusten till Nyköping ungefär på ostkusten. Och så kan vi tala om allt söder om den linjen i ett sammanhang. Där är det inte fråga om någon halka. Det är lite regnigt på en del håll men mest är det sol, torrt och fint. Från Småland och Blekinge så får man höra uttryck som vårkänsla, fågelkvitter och solglimtar. Så olika är det idag. Ja, men det är ju skönt. Ja, det är det. Att våren äntligen är här efter den här stränga vintern. I alla fall på en del håll, ja. Tack så mycket, Ingela. Tack. Vi ska lyssna till Kiki Danielsson en stund. Här står jag högt på berget, högt över skogar och hav, under den blåa färgen som himmelen oss gav. Jag hör fåglar sjunga, lyssna till forsens brus, vandrar i gröna dungar, här strålar det av ljus. Låt solen få lysa i himlens sky, låt fälten grönska och gro, låt himlen få löpa och bortom vida hav, skådar en okänd stjärna som glänser stark och klar. Se
solen få lysa i himlens sky. Låt fälten grönska och gro. Låt himlen få löpa och örnen fly. Sjung sången runt vår jord. Låt fogarna susa, låt regnet ge liv. Låt forsen brusa klar. Låt människan drömma och leva fri. En enda jord vi har. Låt solen få lysa i himlens sky. Låt fälten grönska och gro. Låt himlen få löpa och örnen fly. Sjung sången runt vår jord. Den enda jord vi har var det med Kikki Danielsson. Hallå trafikant heter programmet ni lyssnar till, och i Riksradions P3 sänder vi. Nu ska det handla lite om Svenska rallyt. Det rally som inleddes igår och som avslutas i morgonkväll. Och Kurt Jonsson finns med oss där uppe i Värmland. Är det lika många åskådare som vanligt, alltså flera hundratusen, Kurt? Ja, jag kan inte säga riktigt hur det är idag. Igår var det väl lite mindre folk än vanligt. Det var ju ett fruktansvärt väder här. Det ösregnade och sånt där. Och dessutom var det alltså torsdag. Folk är väl på jobbet då. Men man räknar ju med att nu på fredag och framförallt imorgon lördag så kommer det att bli precis som vanligt. Det vill säga en enorm invasion av människor här. Och naturligtvis mycket trafik, mycket folk ute på vägarna och allting sånt där. Hur är det att köra rally i det vädret, hör du då? Tycker man om det? Ja, det är ju besvärligt framförallt. Det är ju rena grusvägarna på vissa håll. Nu är man visserligen uppe i norra Jämtland, norra Värmland och kör just nu. Och där är det väl lite kyligare, lite kallare, lite snö och sådär. Så att där är det is eller vinterföre. Men det här brukar ju vara ett riktigt ordentligt vinterrally som du vet. Och det är ju det förarna vill ha när de kommer hit. Det är ju det enda riktiga vinterrallyt i den här VM-serien på 12 VM-rallyn. Men i år så har det ju mest varit grus de har kört på. Och det har varit ett väldigt stort manfall. Bland annat följer många av toppförarna bort redan igår. Och det har väl gjort då att det är extra besvärligt med det här väglaget. Det går hårt åt bilarna också. Vad kan man säga om ställningen nu, Kurt? Nu har inte jag lyssnat på dig här vid ett tiden när du sände. Hur är läget? Ja, det är så att det är fortfarande en fight i det här rallyt mellan Marco Alén från Finland och vår gamle veteran Stig Blomqvist. I morse när de startade så låg ju Stig Blomqvist 1,56 efter Alén. Idag har Stig jagat på så att nu är han bara 1,20 efter. Han har tagit in 36 sekunder alltså. Och det är klart han stressar väl Alén lite grann här nu. Så att det är ställningen. De två ligger ju i en särklass för sig. Sen då efter 19 specialsträckor som han har kört nu så ligger Bror Danielsson 3:05 minuter och 12 sekunder efter. Och det är ett stort gap där alltså som bara ökar. 4 är Håkan Eriksson som är bästa tvåhjulsdrivna bil. Han är 6:12 efter, och på 5:e plats ligger just nu Lars-Erik Torp 6:53 efter. Jag såg här, jag fick några uppgifter ifrån polisen där uppe i Karlstad om vägar som berörs, och där är det som du säger, nu är det länsväg 234, det här säger jag för kännedom till de som ska trafikera de vägarna. Länsväg 234 i Torsby fram till klockan 16, och sedan blir det riksväg 61 i Åmotfors 16-19. Ja, just det. De kommer alltså att köra en sträcka som heter 21 nu alldeles strax uppe vid norr om Gräsmark ungefär. Och sen så går bilarna då vidare så småningom och ska sen ner hit ikväll tillbaka till Karlstad så småningom. Vi har vår reporter Leif Djurefalk ute, men vi hade hoppats på en direktrapport av honom i den här sändningen från den här sträcka 21, där han också skulle kunna berätta lite om hur det ser ut ute på vägarna med trafik och så. Men vi kanske får återkomma med honom i nästa rapport som vi kommer med om ungefär en timme eller någonting sånt där. Det blir bra, Kurt. Du är välkommen åter. Tack ska du ha så länge. Tack. Här kommer Let the Sunshine in Your Heart med Wind.